kittlar chansen. Fem, 4, 3, 2, 1, kör, 280, vänster 2 minus, trångt 80, höger 2 plus 60, vänster 4 80, till vänster 4 halvlång 80, höger 3 minus halvlång 40, vänster 3 minus 120, vänster 3 plus halvlång nyper minus, till höger 4 minus nyper, till vänster 2 plus i höger 2 plus sten inner, till vänster 2 sten inner, till höger 3 40, höger 4 öppnar vid krön ner 100, vänster 4 plus 20, höger 2 plus 80, vänster 4 plus extra lång nyper något vid krön 50, till vänster 3 plus 60, till vänster 3 plus lång, till krön, till sen höger 2 över krön 40, vänster 2 plus sten inne till kort höger 2, till vänster 2 30, till öppen vänster 1 sten inne, till höger 2 80, till höger 2 minus vid krön, håll in 50, till höger 3 30, vänster 3 50, vänster 3 minus 50, vänster 4 40, till höger 3 minus, till vänster 2 plus, till höger 3 minus, lång 30, till vänster 4 plus, lång 100, till vänster 5 vid krön 20, till höger 6 vid krön 30, till vänster 5 till 2 krön, till höger 3 20, till höger 1 i väg själv, in 60, vänster 3 öppnar vid krön 60, höger 3 vid krön 50, vänster 6 halvlång vid krön nyper något 30, Ja. till vänster 4 plus sten in 30, till vänster 3 plus med lucka, till höger 2, till vänster 4 öppnar vid krön i höger 2 minus, kom igen, 40 till krön 40, 20 vänster 2 plus 30, krön i vänster 3 minus 30, höger 3 minus, öppnar vid krön i vänster 3 minus, 40 till höger 4, in vid krön 60, till höger 3 vid krön halvlång 60, vänster 4 vid krön 40, lite krön i vänster 5, Vänta. 30, aha. Ja. Ja, vänster 5 30, höger 4 50, till höger 4 vid krön nyper, till vänster 4 plus, öppnar vid krön 60, krön till vänster 4 minus 40, till vänster 3 minus 30, höger 4 minus vid krön 50, till vänster 4 30, höger 3 halvlång 30, krön till vänster 4 över stort, krön 40, vänster 4 över krön, håll in 30, till höger 5 över krön 40, vänster 4 över lyft, håll in 30, till höger 4 plus, till nyper 2 minus, till vänster 2 minus 20, kom igen, till vänster 1 i väg själv, lugn, 80, till höger 2 plus 50, till vänster 2 plus in till höger 2, kom igen, 30, till vänster 4 30, höger 4 över sprätt, till vänster 3 minus 30, till höger 5, till vänster 4 plus, öppnar vi krön 10, osynlig vänster 2 minus 50, bro till höger 3 minus vid krön, till vänster 3 minus 30, till höger 2 minus vid krön sten inner, till vänster 3 plus 40, till vänster 2 vid krön 30, lyft till vänster 4 60, till höger 2 minus halvlång 60, till höger 4 minus i vänster 5 och lite krön 40, till vänster 3 vid krön 50, vänster 5 vid krön 30, till höger 3 minus över 2 krön 60,
Till höger 3 minus och kranar nere. Till vänster 5.30. Till höger 4.20. Vänster 2. Till höger 2 över krön 80. Kom igen. Krön till vänster 3 vid krön till höger 3 minus 30. Till vänster 2 plus vid krön nyper något. 30. Till höger 4 vid krön till vänster 4. 60. Till vänster 3 minus vid krön i höger 3 minus där nere. 30. Till höger 3 sten inner. Öppnar vid krön 100. Till vänster 3 plus 80. Till vänster 5 100. Och 5.15. Bra jobbat. 5.14 till och med. Var är vi första? 18.